Kan inte det, för jag har redan gjort i Sony Vegas allting. BRB! Oj, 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 när man rekordar blir det som delay, du. Den här var inte så god. Där. Ja, I currently have eyes on a sniper, over. Be advised, the charge has been planted. It looks like there's hostile sniper activity in the area, over. Put an head to the PC. Fuck you! Come on, didn't get it. Okej, eller så ska vara... ...9-11. Fan, jag fick testa mig till dem så att jag lägger kuk. Oh, me. Ja. Hörrni, jag rekordar lite sniper gameplay nu, men hör käften. Okej.
taking the charge out. Over. Gaio! Run like 5,000 feet over here! Up!
charge has been set by the enemy. Over. Vill du spela den? Okej, jag loggar ut där efter jag är död.